vill. Du vet du vill känna mig så glatt. Du vet det är så här som jag fått ett skvatt. Kolla här nu, jag kommer här och rappar. Sitter hemma nu, här kommer jag och nappar. Du vet att jag vet mycket i denna värld som inte jag samtycker. Det finns många våld hela tiden. Min farsa tog det allt för givet. Du vet att rappen är mitt liv. Jag har rappat sen jag var liten. Sen jag var liten flera, tills jag var 7 år. Du vet det var det för jag fick inspiration. Du vet att det är så här jag rappar. Inspiration källa kan jag få nappa.